Bakom stenen där. Ja, där borta. Åh, en buske! Men du sitter ni, lilla buskman, du är inte o... Det är en av de som har kamouflerat sig på en buske, eller hur? Ja, han sitter till höger, ser du? Jag fick den, släpp på honom. Fan, vad många det är där plötsligt. Ja. Vad fan, det där måste ju vara en buske också, eller? Nej. Kom. Oh. Ofta det där bara var en grupp, alla de där. Japp. Man kör vi 20x20, vad fan är det fan? Jag tror de måste komma hitåt, va? Oh, macka bakom oss! Ja, macka! Andra bakom oss också! Någon på ett. Skjuter de ut på varann? Jävlar, rofullt spel ända tills det där.